Välkomna till min PC-setup. Eller hela min, ja, setup. Vi kan börja med mitt tangentbord som är ett Razer Deathstalker. Och ja, och musmattan tror jag är en Razer Gullafias eller något sånt tweet. Men den fungerar jättebra. Alltså, min mus är en Razer Naga Epic som kan ändra färger, men jag har helt igång så att den bara lyser rosa. Ja. Och så sen, då har vi mina högtalare, Logitech Z523. Det är två högtalare och så är det en baslåda här under. Fungerar grymt bra. Och en stor från IKEA. Och sedan har vi min ena skärm som är en Samsung SyncMaster. Bla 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 bla. Bla och bla. Okej, men och min skärm är AOC. Finns faktiskt, det är som sagt en G260P. Fungerar också grymt bra. Och mitt headset är ett Razer Black Shark. Grymt bra. Man ska ha en sån här, vad heter det? Brusborttagare eller sånt skit. Muffel och ja. Och sen har vi mitt, eller min webcam som är en Trust. Och den fungerar också jättebra. HD. Sen har jag en mikrofon som jag inte vet bilden, eller videon här. Det är också en Trust, den fungerar också jättebra. Och sedan, mina vänner, har vi datorn. Det här är min dator, en custom från datorfixen jag köpte. Kanske billigast att sälja köpen, men priset för den var 16 000, så ja, men... Och nej, jag är inte dum i huvudet att köpa den. Jag fick den. Men det var väl min setup, tror jag. Oj, jag kan... På datorn kan jag skriva in... Skriver jag in... Vad heter det? Mina delar. Nu. Kan ni läsa dem där? Och det var väl det. Så, tack så mycket för att ni har tittat och lämna gärna en kommentar och prenumerera. Ja, men nu ses vi i nästa video. Och Ralle tittar på den här då jävlar.